gör. Sen försöker de göra de här de kom in i game. Jag vet inte, är detta riktigt bra? Jo! Inte Men så var är deras trio? Ja, trio. Vänta. Det är flera personer här. Jag tror det är flera personer här. Alltså jag bara hejdar den till dem. Vänta, var är de? Var är ni? Ja, okej. Alltså det är... Jo men... Bro, kan vi inte bara låta dem vara till en game? De säljer säkert ett game först. Kan vi inte bara låta dem vara med oss till en game? Jag skiter i, okej, jag skiter i 100%. Jag sticker också. Men det kommer, eller ja, jag sticker.